det. Mycket kort. Kan du och Nia inte ha distans? Nej, vi ska inte ha någon jävla distans. Fan har distans? Det är ju fan inget jävla tonårsförhållande. Ja, jag och tjejerna har distans. Nej, det blir inget. Varför fick du inte streama från Dubai? Alltså spel är ju olagligt i Dubai. Nu är inte jag världens bästa kille på att hålla lagar och regler. För det skiter jag fullständigt i. Min moral kör i botten. Men man kanske inte vill ha en massa jävla problem på människor som sitter och ringer till olika myndigheter hela tiden. Det hade varit sådär. Vad fan hände med den här jävla slotten nu då? Har väl någon som bet av min internetkabel här? Och så bara... Ja, det var ett tag sedan. Kripp har haft lite semester då. Alltså, ibland behöver även jag semester. Det har varit jävligt bra. Jag måste bara säga så här. Alla de som sa att man skulle smälta i Dubai, de ljög. Det var jävligt varmt. Men det hade faktiskt kunnat vara lite varmare. Det var riktigt länge sedan. Men hemma i Sverige nu. Yes, jag är hemma. Jag måste nog höja upp lite. Jag har blivit lite brun, så jag får sätta på lite studioljus nu. Fan, skägget ser nästan bra ut. Tänderna är vita och jag är glad. Är du ihop med Nia? Ja, hon är här då. Där ligger hon. Och jag är här. Nej, vi har haft det faktiskt jävligt bra i Dubai. Tyvärr då, så jag ska spela lite i Dubai skulle jag göra. Det var ingen bra idé. Folk var inte glada på att jag skulle gå in och spela. Och då var det lite problematik. Och det är ju inte alltid kul att få problematik. Jag känner att jag inte behöver ha mer problematik. Kan du analysera Rasks nya 48 min video? Har ni tänkt på en sak så här? Jag har inte gjort en video på evigheters evighet. Men ja, de fortsätter pusha videos som om det vore ingenting. Snart måste jag börja göra videos. Fan också. Hur orkar ni åka till Sverige igen? Ja, ibland måste man ju åka till Sverige. Lagen kräver att jag behöver vara i Sverige lite då och då. Men ni kan ju bo utomlands, men du verkar vilja vara i Sverige. Om du har glömt så har jag en dotter här i Sverige då. Som jag inte bara kan plocka med mig hur som helst. Annars så hade det nog varit ganska simpelt. Hade jag nog absolut inte bott i Svedala, skulle du se. Har du legat i skuggan nere? Nej, jag är pissbrun. Jag är riktigt jävla brun. Den här slottet sten då för mig. Det var inte så jävla roligt, kan jag säga. Jag kan säga så här, Fredriksson. Jag har inte varit så här brun på evigheter. Jag är ju tvungen att... Okej, men jag kan göra så här. Jag kan sitta och köra utan. Får sitta här borta och bli mig precis svart. Den är inte så jävla rolig. När kommer du börja streama på Twitch igen? Jag vet inte, jag tror inte jag kommer komma tillbaka dit. Även om vi säger att de skulle låsa upp Twitch. De håller på att utforska den. Jag fick mail igår om att de har kommit en bit på vägen. Vi säger att även om de skulle göra det, så om jag ska spela för steak, så kan jag inte spela på Twitch oavsett. Det går inte. Men har du glömt bort att din tjej kommer flytta utomlands? Ja, om hon kommer flytta utomlands. Ska du flytta utomlands nu? Ja, hon ska iväg, säger hon. Rasköns senaste video att folk får ringa till svenska tullen när Krippa landar så de kan ta hans roll. Ja, den är här då. Det är så jävla gött att ligga steget före. Men det kommer faktiskt komma en video på Klos kanal. Jag gjorde en intervju med honom då. Jag känner att det är den enda människan som faktiskt får ta emot lite gött. Men jag måste ha lite ljus på nu. Nu ska vi köpa en bonus här så det blir lite ordning på det. Inget jävla lall. När jag kommer hem då ska det vara kasinovinst som gäller. Ja, det är en... Jag är klar, men jag vet inte startdatumet än. Det skulle egentligen blivit i fredags, men... som sagt, Goldenbet har förlängt med mig, så jag kommer köra för dem ett tag. Sa du inte att det var olagligt att spela Dubai? Ja, men jag är hemma i Sverige nu. Och den här, jag kan säga, åk för fan inte till Dubai om du inte har laddat kontot, kan jag säga. För dyrare ställe att leva på existerar ta mig fan inte. Och sen, ni hade kunnat få ett jobb i Dubai egentligen. Du vill inte ha ett vanligt jobb i Dubai. Men fan, vi sitter i en jävla skyskrapa hela jävla dagen. Du vill vara ute i naturen och värme. Naturen kanske inte finns något. Det är lite halvkont. Kenneth, den slotten har aldrig gett mig. Det har varit faktiskt riktigt jävla bra i Dubai. Fruktansvärt bra. Hotellet som vi bodde på, ett av de bästa hotellen jag bott på. Har ni inte varit i Dubai så rekommenderar jag att bo på Five Lux. Jättebra, alltså rummen topp, maten topp. Det enda som är problematiskt är prisläget i Dubai. Eftersom kronan är så in i helvete svag, och då snackar vi svag. Då snackar vi inte någon jävla Magnus Samuelsson som lyfter vikter, utan nu snackar vi piss svag. Så är läget i Dubai fruktansvärt som svensk. Och då kanske ni tänker sig, men det går att leva billigt. Det gör det inte. Inte om ni ska käka vettig kost. Ja, Dubai är absolut fel. Kolla Indians Universum-video från Dubai. Det får ni ta med lilla någonstans. Ja, där måste jag fan... Vad är det för någonting? Är det någon grymt? Vad kostar det att typ gå på en vanlig restaurang? Om du ska käka... Så här, om du ska käka... Jag skojar inte nu. 3 stycken Pepsi Max. Käka kött på en restaurang. Runt 2000 svenskar. Du kommer inte under det. Ska du käka på hotellet så kan du ju räkna med... Ja, 3000 kanske. Kom hem så kollade jag faktiskt på om vi skulle köra
4 dagar på Ibiza innan de stänger för säsongen. Jag vill så gärna se Swedish House Mafia. Börjar hon jama där bak direkt. Vi ska vara hemma. En burgare då, är det också över? En hamburgare kostar på hotellet 3 små hamburgare. Vagui kostar ungefär 550 svenska. Alltså per person. Så 1500 om alla ska käka hamburgare. Det är ingen billig jävla historia. Det är ett helvete alltså. Red Bull i baren, alltså i minibaren häller ute vid poolen, kostar 50 dirham, så 150 kronor bara för en Red Bull, en sån här liten jävel. Det är helt sjukt. Hörde jag Ibiza, det gjorde du. Vi gjorde om sammanlagt 140 000 på den här resan, så det var väl inte någon superhit kanske, men som sagt, det är semester en gång om året, säger hon. Nej, jag köpte ju tyvärr en Red Bull varje dag, för att jag inte orkar gå till någon minimarket när vi ska träna. Ja. Vad får man ge för en gubbe? Det vet jag faktiskt inte. Det har jag inte en aning om. Det är ingenting jag kollar heller. Nej, Anjos lyxvitt var faktiskt lite bättre än vad Five Lux var. Jag kan nog säga att han får någon gång på den där gamla lyxvitten lite. Nej, men det var riktigt bra faktiskt. Men det går inte så jävla bra på kasinot, säger jag nu. Nia smyger i bakgrunden, säger hej, vart är hon? Älskling! Jaha, hon tycker nog att jag gapar. Jag kanske ska ha någon live eller något. Sen jag snackar med någon annan kille, för hon blir trött på mig. Men det är en annan femma. Var det bra i Dubai? För, ja, vi kan köra 100 autosminkar mer. Eller vi kan köra 50. Det var fruktansvärt bra i Dubai. En av de bästa resorna som vi har varit på faktiskt. För, utan tvekan. Det var ett jävla tjat om att bo utomlands. Det hade varit för jävligt skönt att flytta utomlands. Kan man få sig en liten del? Den har man hört innan. Ja, Fredriksson. Det har man. Man har hört det för många gånger. Varför såg jag att du skrev upp det för frilig värnplikt? Det har jag faktiskt gjort. Jag kände så här. Jag har varit på sin helvete många semestrar det året. Så jag kände så här. Jag måste göra någon nytta. Jag måste faktiskt ge mig in i samhället och bli en del av samhället igen. För många klagar ju på att inte jag är en del av svensk samhälle. Jag får bli en del av svensk näringsliv. Fan, det är jävligt gott att streamen är tillbaka. Har du någon topp 3 resemållista som du har varit på? Vore kul att höra. Oj. Alltså, alla resor är så jävla olika. Det beror på vad du vill göra på resan. Alltså sol och bad, så är ju Dubai utan tvekan det bästa. För de har allting. Det bästa med Dubai är ju att det är så in i helvete varmt. Sen är det så här, vill man shoppa så är ju allting toppklass. Vill man äta, toppklass. Det enda som inte är toppklass är kanske att deras lagar och regler inte klingar med mitt register, om man säger så. Men det är ju inte deras fel. Det är mitt eget. Sugen på att dra till staterna, varit det ett par gånger, men tyvärr så har man ju en narkotikadom i bagaget. Ja, det var inte mina grejer. Jag befann mig som Jonas Falk på helt fel ställe vid helt fel tidpunkt. Sen var det någon jävel som hade trollat fram. Jag hörde att du och Jocke pratade med någon då? Nej, jag har inte löst ett skit med Jocke. Jag vill inte ha någon kontakt med honom. Han är lite som en sån här disease som kommer och smyger. Tänkte ifall vi skulle gå ut och göra något vettigt, men du kanske vill sitta inne på ditt jävla pissiga jobb och ogla istället. Du har ju vunnit massa pengar nu, behöver inte jobba. Nej, jag vill inte ha hans 790 000, han kan behålla dem. Ja, men jag har ju power att försörja, jag tror fan att jag måste jobba. Om det ska vara riktigt ärligt, då fattar jag att jag måste jobba. Hon har ju en ganska dyr, expensive livsstil. Så vad är det med bonusarna? Vem fan är det som dricker det här kasinot? Vi tågar på. Men det löser sig, Fredriksson. Jag tror jag har ett tips åt dig så du kan klara det. Jag har precis kommit hem så jag har fått röja tag i lite problem. Lätt och lakanen den pumpat upp, ja, jag vet, det är helt sjukt. Alltså alla de här, de fortsätter göra videos. Jag lovar, jag kommer tappa det fullständigt snart. Snart ska jag sätta dem och göra en dramavecka på YouTube. De gör inga videos, de gör analys. Ja, det skäms ihjäl. Alltså jag har faktiskt tänkt efter, jag satt hela vägen på planet hem. Så tänkte jag så här. Fan vad pinsamt det måste vara så här. Åh fan, det är du från YouTube ju. Ja, jag vet, har du sett min kanal? Ja, den går ut på att du har pratat om samma person ett helt år. Ja, men vad tycker du om mitt content då? Det jag försökte komma fram till att du inte har ditt eget content. Vadå? Jag gör ju en analys. Han bara, ja, du gör din analys. Jag mår skitbra, Klara. Hur mår du? Alltså på flygresan så satt jag bredvid Lionel Messi och vad heter det? Vad fan heter han? Dambel Serian, han spelar poker i den där resan. Alltså 400, det är så jävla dåligt betalt idag. Du, om vi ska snacka visningar. Jag såg Anjo senaste. När han inte gör drama. Han kom fan inte ens över 30 000 på 2 dagar. Och då har han 70 000 mer subs. Inte bra. Ett tecken på att hans kanal dör. Om det inte finns drama. Krippa kommer alltid klättra sig tillbaka. Sen är inte det min huvudinkomst oavsett, så det spelar en speciellt stor roll för mig. Mycket god. Mycket god.
Men det är kul att göra lite YouTube-videos. Jag är jättenöjd med videosarna från Dubai. Vet du varför? De ligger i memory. Once upon a time, it was a young man with a great responsibility. Skönt sådär, min knä ska ju fett ont i huvudet också. Jag hade match och en jävel sprang in i mig. Och fy fan, jag kommer ihåg. Ja, exakt Fredriksson. Jag kommer ihåg när jag spelade fotboll. Var det någon jävel som fintade av mig, kunde de ju räkna med en sak. Det var att jaga helveten. Ta sig fotbollsskon, springa i kapp och jaga. Och dung, dung, dung. Det var riktigt kul. Nu då, kom igen. Svik för fan inte nu, din jävla torsk. Hur fan kan man inte få prispins där? Ja, ja, Pia är alltid förbannad. Hon skiter fullständigt i allting. Fortsätt nu bara längre vlogga som har på det bra material innan du släpper av minst 20 min. Ja, jag ska göra det, men det måste hända lite då. Den här veckan är faktiskt fokus på träning och kasino. Kanske blir en utgång ifall Fredriksson kan tänka sig ta en utgång. One-upparna, är det en bra slott eller? Den här verkar inte vara så jävla bra. Kan du köra Luck of Lamp? Ja, vi kan prova den. Nej, vi får försöka be oss vidare. Den här slotten verkar tömd. Kan jag tro att Christer Pettersson har varit inne på den här. Ja, bonus igen. Vilken ska vi känna? Jag ska bara lägga på streamer. Fan vad skönt att vara tillbaka. Alltså streama lite kasino. Det som är så jävla gött för mig är att jag pratar sin i helvete mycket så fort jag startar den här jävla kameran. Okej, nej, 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 inte sex igen. Vi kör sex igen. Ja, vi kör sex igen. Han får välja igen. Ja, ja, det är bra. Bra! Nej, den var dåligt.